Han har tjänat 2000 kronor mer. Om hon tjänar 2000 kronor mer så skulle hennes månadslön vara en och en halv gång så hög som Noras. Skriv ett uttryck för Hannas månadslön då Noras månadslön är x. Ja, Noras månadslön är x. Om Hanna tjänar 2000 kronor mer så skulle hennes månadslön vara en och en halv gång så hög som Noras. Så Hanna har vi alltså, hon tjänar 1,5x nästan, så när som på 2000. Så om vi drar bort 2000 från det, så då borde det vara hennes månadslön. Så 1,5x minus 2000.